Vi ska titta på komplexa tal i polär form. Och det man behöver för att representera ett tal på polär form, det är dels längden, alltså hur långt är det från origo till talet. Så har vi 1 plus i, då är det den här längden ifrån origo till det här talet 1 plus i som vi vill ha reda på. Men vi måste också reda på vinkeln här. För att alltså de tal som har längden som har samma längd som 1 plus i. Ja, 1 plus i har ju längden roten ur 2. Då använder vi Pythagoras här. Men det är ju jättemånga, oändligt många som har avståndet roten ur 2. Vi får ju en hel cirkel här av alla tal då som har det här. Och vi kommer senare att prata om cirklar i komplexa talplanet. Men för att visa då, för att få fram det som gör det här talet unikt, då måste vi även ha fram vinkeln som det här talet bildar med reella axeln. Den här vinkeln kallar vi ju för argumentet Z. Och har vi vinkeln Z är lika med 1 plus i, den vinkeln bildar 45 grader med reella axeln. För att vi får ju här en triangel då som är likbent. Avståndet på reella axeln här och imaginära axeln är lika. Och man kan ju även då ta tangens vinkeln är 1 och sen ta arctangens på den. Så då får man att argumentet är 45 grader. Om vi nu ska skriva talet z lika med 1 plus i på polär form. Då måste vi uttrycka reella delen med hjälp av vinkeln men även imaginära. Och vi har ju en rätvinklig triangel med båda katetrarna här är ju då 1. Och då kan vi ju uttrycka, om vi först tittar på den som ligger på reella axeln. Vi vet ju att om vi tittar då på den här cirkeln så vet vi att kosinus vinkeln måste vara 1 genom roten ur 2. Och då så ser vi ju att ettan kan vi uttrycka som roten ur 2 gånger kosinus 45. Men det är samma med sinus, för om vi tittar på sinus för 45 grader, det är ju 1 genom roten ur 2. Och då så kommer ju 1 vara roten ur 2 gånger sinus 45. Så när vi ska uttrycka ett komplext tal, då så kan vi alltså, behöver vi dels då längden på det som är roten ur 2 och sen vinkeln den bildar. Så att det här talet 1 plus i, den ettan, alltså den reella delen kommer bli roten ur 2 kosinus 45 grader. Den imaginära, den kommer att bli roten ur 2 sinus 45 grader gånger i. Och då kan vi skriva talet, roten ur 2 finns i båda, då kan vi bryta ut det. Så då kan vi skriva ett komplext tal och det här talet z1 plus i som roten ur 2 kosinus 45 grader plus i gånger sinus 45 grader. Så när vi uttryckt z, det här komplexa talet med beloppet av z-argumentet för z. Den här formen som vi startar med, a plus bi eller x plus y-form. Den brukar man också kalla för rektangulär form och den jag kom fram till, den är alltså den polära formen. Om jag har ett allmänt fall här, okej, jag har det komplexa talet x, nu ska vi se, nu tar jag tillbaka det, så. Jag har x plus y gånger y. Då vet jag ju att mitt argument, det är ju den här vinkeln som talet bildar med reella axeln. Och då så beloppet av z, det brukar man kalla då för r-radien. Och det är ju då Pythagoras sats, det är roten ur x kvadrat plus y kvadrat. X kommer att vara r kosinus vinkeln och y kommer att vara r sinus för vinkeln, alltså den här. Lika som när vi tittar på talet 1 plus i, så tittar vi nu i allmänna fallet. Och då kan varje tals z skrivas som r, det som är beloppet av z, gånger cos v plus i sinus v.
Då ska vi titta på ett exempel. Bestäm absolut belopp och argument. Den tror jag vi hoppar över för den har vi tittat på lite tidigare. Så vi tittar på det här där det står att vi ska skriva komplexa talet i polär form. Och då ska argumentet vara mellan 0 och 360 grader. Vårat tal, det är alltså z är 2 plus 3i. Och då kan man ju alltid göra man kan göra en liten figur om man vill på det här i algebra. Så vi hade talet 2 plus 3i. Jag tar bort det här som står där förut. 2 plus 3i. Då har jag det här talet. Så då ska jag först räkna ut absolutbeloppet av det här talet. Då använder jag Pythagoras sats. Jag tar realdelen 2 i kvadrat plus imaginärdelen 3 i kvadrat och sen drar jag roten och allting. Då får jag roten ur 13. Sen tittar jag på argumentet för z. Det är ju den här vinkeln. Nu ligger den här i första kvadranten. Så jag räknar ut argumentet direkt. Ja, då blir det alltså att tangens för vinkeln, då tar jag motstående katet genom närliggande, alltså 3 delat på 2. Och då får jag att vinkeln är ungefär 56,3 grader här. Så att jag kan skriva mitt tal 2 plus 3i som roten ur 13, sinus 56,3 grader plus i, förlåt, cosinus 56,3 grader plus i sinus 56,3 grader. Och då kanske man frågar, hur kommer jag tillbaks till 2 plus 3 gånger i? Jo, om jag räknar ut, om jag tar roten ur 13 gånger cosinus 56,3 grader plus roten ur 13 gånger i sinus 56,3 grader, då får jag tillbaka mitt 2 plus 3i. Och det kan man också titta på, om vi tittar på det vi kollade på tidigare. Vi börjar ju med talet 1 plus i. Där var vi kom fram att det kan skrivas som roten ur 2 gånger cos 45 plus roten ur 2 sinus 45 gånger i. Och då kan man bara multiplicera cos. Då kan man bara räkna ut det här först då. Roten ur 2 gånger cosinus 45. Cosinus 45 det är ju 1 genom roten ur 2. Så då får vi 1 här, för vi får roten ur 2 genom roten ur 2. Sen här, sinus 45 är 1 genom roten ur 2. Men om vi multiplicerar 1 genom roten ur 2 med roten ur 2 får vi 1 och då får vi i kvar. Och vi ska titta på en till uppgift när vi räknar ut, går ifrån polär form till A plus BI-form eller rektangulär form. Då ska vi titta på talet i. Vi ska skriva följande tal i polär form med argumentet i radianer. Och nu tror jag inte, nu stod det inte vad argumentet ska ligga mellan, så då får vi avgöra det, hur vi vill skriva det. Då har vi att z är lika med 3 minus 3i. Och då tar vi först och räknar ut absolutbeloppet. Och då tar vi 3 som är realdelen i kvadrat plus 3 kvadrat imaginärdelen. Egentligen så är det ju minus 3 kvadrat. Men eftersom det alltid blir positivt här så spelar det ingen roll. Så det blir alltså roten ur 18. Och det hade räckt att svara med roten ur 18. Men vill man förenkla roten ur 18 kan man skriva det som roten ur 2 gånger 9. Och sen kan vi dra roten ur 2 för sig. Och sen kan vi, nu ser jag här att jag skriver alldeles fel här. Det ska egentligen, här ska det istället stå 3 gånger roten ur 2. Ser jag att där står det faktiskt fel. Vi gör så här att vi kollar på argumentet då. Och då så är det så att om vi har båda sidorna har längden 3. Om de är lika långa, och då kommer argumentet här då att bli pi fjärdedelar.
eller minus pi fjärdedelar. Men om vi vill göra om det här till en positiv vinkel så lägger vi på två hela varv och då får vi 7 pi fjärdedelar. För den här vinkeln här, den kan uttryckas som minus pi fjärdedelar men även då som 7 pi genom 4. Men det här var fel, så att här skulle det istället stå roten ur 2 gånger 3. Så, då ska vi titta på nästa. Då har vi ska skriva på formeln att z är lika med x plus y gånger y. Och då tittar vi först att beloppet av z är roten ur 2. Så nu ska vi gå ifrån andra hållet. Vårat tal då, det ser ut så här, att vi har roten ur 2 gånger cosinus 5 pi fjärdedelar plus i sinus 5 pi fjärdedelar. Så nu står det här talet, det vi har här, det är på polär form. Och nu ska vi gå till rektangulär form. Det vi gör då, det är alltså vi räknar ut cosinus 5 pi fjärdedelar. Och cosinus 5 pi fjärdedelar, det är minus 1 genom roten ur 2. För att det som händer med cos, här har jag skrivit lite förklaring också. Det som händer då om vi lägger på pi till cos, det är att det blir negativt. Då är vi här. Men det gäller samma för sinus också. Och vi vet ju att cos pi fjärdedelar är 1 genom roten ur 2. Och det är även sinus pi fjärdedelar. Men eftersom vi har cos 5 pi fjärdedelar och sinus 5 pi fjärdedelar blir båda negativa. Då ska vi se. Så att då. Så, vi tittade ju på det här talet och då så var det ju så här att jag hade skrivit här ett plus istället för minus. För när jag har den här vinkeln 5 pi fjärdedelar, ja då är jag i tredje kvadranten. Om det är både cosinus och sinus negativa. Och då har cosinus och sinus pi 5 pi fjärdedelar samma värde som cosinus pi fjärdedelar och sinus pi fjärdedelar förutom tecknet. Så vi räknar ut cosinus 5 pi fjärdedelar är minus 1 genom roten ur 2. Vi räknar ut sinus 5 pi fjärdedelar som är minus 1 genom roten ur 2. Vi multiplicerar in roten ur 2. Och då får vi roten ur 2 genom roten ur 2. Här ska det också stå roten ur 2. Jag tror att det blev utsuddat när jag suddar bort det här plustecknet då som var felaktigt, så tror jag att det blev utsuddat. Jag ska skriva dit det igen också här. Här ska det stå roten ur 2. Så. Då stämmer allting. Just det. Så då så var det det då som vi skulle kolla på idag. Alltså hur skriver man över i polär form? Och då så var det så här att man hittar vinkeln då för talet som talen bildar med reella axeln. Man räknar ut absolutbeloppet. Och när man vet absolutbeloppet och vinkeln, ja, då kan man uttrycka det här talet då som beloppet gånger cosinus för argumentet plus i sin, och gånger sinus för argumentet. Så det är liksom receptet då för att skriva över ett tal ifrån rektangulär form. Den här x plus y kallas för rektangulär form. Och skriver om den till polär form, då helt enkelt hittar man vinkeln och man hittar absolutbeloppet på talet. Och då när man ska
När man istället ska gå andra hållet, ja, då ska man helt enkelt räkna ut, som det som jag hade här. När man då har att man har talet angivet i polär form, då räknar man ut talet. Man räknar ut fårtalet på rektangulär form genom att räkna ut då kosinus för den vinkel man har. Som här har vi ju kosinus 5 pi fjärdedelar, då räknar vi ut det. Och vi räknar ut sinus 5 pi fjärdedelar. Så då får vi det alltså till tal. Nästa gång då ska vi titta på hur man multiplicerar tal med varandra i polär form. Och då kommer det visa sig att det är relativt enkelt att göra det. Och jag tänkte att vi ska titta på ett smakprov då, hur man gör det här. Så då har vi två stycken tal här i polär form. Z1, det är kosinus pi sjättedelar plus i sinus pi sjättedelar. Sen har vi ett tal Z2 som är kosinus 7 pi sjättedelar plus i sinus 7 pi sjättedelar. Och då så är det så här att vi ska då multiplicera talen. Vad händer då? Jo, om man multiplicerar två stycken komplexa tal, och vi kommer ta härledningen på lektionen nästa gång, då kommer argumenten att adderas och beloppen kommer att multipliceras. Så om vi då har, här har vi argumenten pi sjättedelar och 7 pi sjättedelar. Då kommer det bli 8 pi sjättedelar. Men 8 pi sjättedelar, vi kan förkorta det med 2 så vi får 4 pi tredjedelar. Och beloppen är ju 1, så multiplicerar vi talen kosinus pi sjättedelar plus i sinus pi sjättedelar med kosinus 7 pi sjättedelar plus i sinus 7 pi sjättedelar. Då får vi talet kosinus pi tredjedelar plus i sinus pi tredjedelar, förlåt, kosinus 4 pi tredjedelar delat på i sinus 4 pi tredjedelar. Men nästa gång kommer vi prata mer om det.